Okej, välkomna till ännu ett avsnitt av den magiska Svartzonker och betesbyggarkiosksvärlden. I kiosken så har vi några rätt coola grejer. Vi har fingrar som man kan skära av och gjuta av i silikon. Inget jag rekommenderar till er. Men vi har spöbyggnadssatser. Och vi var ju lite korkade. Vi la ju upp de här utan att visa hur man gör. Så nu tänkte vi visa er hur man gör. När man bygger ett spö utan massa maskiner och jox och grejer. Utan det här kan vem som helst göra med superenkla medel. En av de största farhågorna som många har är så här. Ja, jag måste ha den här utrustningen. Jag måste ha si och jag måste ha så. Nej! Man klarar sig skitlångt med enkla grejer. Så nu ska jag gå igenom snabbt vad det är man behöver till att göra det här. Först och främst du behöver en spöbyggnadssats. Och vi har några olika varianter. Och det jag ska göra nu för er idag är en 8,3 Black Series casting. Det vill säga för spinnrulle eller multirulle. Okej, då kör vi. I spöbyggnadssatsen så får man lite grejer. Först och främst så behöver du klingan. Och då ingår det ju såklart en klinga. Och här har vi en klinga. 8,3. 40-150 gram. Spöet är betydligt kralligare än så. Jag skulle säga att du kan kasta utan svårigheter upp till 250, nästan 300 gram med det här. Men det har en mjuk topp, vilket gör att du kan använda det till i princip allt. Så klassningen är amerikansk så att säga. Ett snabbt spö. Klingan. Utöver det så behöver man ju handtag. Bottendelen på handtaget. Vi har ett rullfäste. Och vi har överdelen. Sen ingår det ju såklart tråd. Silvermetallic-tråd och guldmetallic-tråd. Spöringar och en så kallad winding sheik. Det vill säga en fin avslutning. Och den kommer sitta så här ovanpå här så blir det lite snyggt mot spöet. Är ni med? Bra! Utöver det så behöver man lite andra grejer. Man behöver ju verktyg för att få ihop det här. Och då har jag plockat fram det jag kommer att använda det här. Och det här är det jag rekommenderar. Man kan använda massor med andra verktyg också. Men de här grejerna är ypperliga. Du behöver en tändare. Du behöver en form av måttsats. Du behöver en pensel. Du behöver en penna. Det här är inte så viktigt. Men den här vita pennan kommer jag att markera var någonstans man ska placera spöringarna. Det är ju viktigt var de sitter på spöet. Annars kan aktionen bli jättekonstig. Den kan bli snabb, den kan bli långsam. Sätter du dem fel så kan till och med spöet bli fruktansvärt jobbigt att fiska med. Men jag ska visa er hur man gör det. Så en vit penna är bra. Annars funkar det jättebra att bara använda tejp. Och du behöver en skarpell eller en mattkniv eller en schablonkniv. En vass sån här rakbladskniv behöver du. En vanlig penna kan vara bra att ha. Lite superlim. Och sen har vi valt att använda 30 minuters epoxy. För det gör att du inte behöver ha en spölindningsmaskin. För de flesta andra spölindningslim finns massor med olika på marknaden. De kräver att du har en motor som snurrar spöet. Det kanske är 1-6 varv per minut. För annars kommer det här lacken eller limmet, epoxy oftast, att rinna av spöet. Visst låter det knäppt? Det är lite som när man bygger beten. Du behöver ett hjul om du ska ha epoxy. För härdningstiden är så pass lång. De lackerna eller de epoxyna brukar ha mellan 6-12 timmars härdningstid. Den här rackaren, den härdar på 30 minuter. Okej? Har ni hängt med? Förstår ni allt ni behöver här nu? Bra, då kör vi. Det finns en grej till som jag glömde. Ni behöver en sån här. Ett måttband för att se var någonstans ringarna är. Var någonstans de behöver placeras på spöet. Och på betesbyggarkiosken, när ni köper en spösats från oss, så om ni klickar eller kollar i beskrivningen av den här varan, så står det var vi rekommenderar placeringen av ringarna. Så kolla in det när ni bygger spöet. Nu kör vi! Nu är det dags att limma på handtaget på spöet. Och då är det så här. Våra Black Series spön är av amerikansk karaktär och har väldigt snabb aktion. Det vill säga att bottendelen är superhård. Normalt när du gör ett spö som är lite mjukare karaktär, då brukar du ta ut var någonstans ryggraden ligger på spöet. För om du böjer spöet så här och trycker det ner samtidigt som du rullar det, då känner du ett litet klick. Det vill säga att i det klicket så är spöet som styvast. Jag ska visa hur man gör det med toppdelen sen när vi tar och börjar linda spöet. Men på bottendelen på de här behöver du absolut inte göra det. Den andra fördelen som finns är att det är färdigtryckt vad det är för spö. Så att ryggraden är redan uttagen på det här. Det här ska du ha uppåt mot dig. Så vill säga när du står och fiskar så kommer du ha den här sidan ovanpå dig.
Självklart, om du inte vill ha det här kvar här. Om du vill skriva ditt namn här eller någonting istället. Då kan du skrapa bort det här med en liten kniv. Och sen så lackar du över det. Och sen skriver du på det vad du vill skriva. Men det är ett annat kapitel. Och hur man gör det kan du söka på YouTube. Det finns 1 miljard med olika filmer. Det är bara att googla spöbyggnad så finns det tips och tricks på hur man gör. Men nu kör vi. Nu ska vi limma på det här handtaget. Då behöver vi först och främst blanda epoxyn. För den har ju 30 minuters härningstid. Då kör vi. Ta måttsatsen. Så har vi det här Z-epoxyn som finns i, eller Z-epoxy som finns i Bästbyggarkiosken. Det är från SAP, superbra. Resin, och den här blandar vi 50-50. Så då tar vi upp här, ja vi tar en lilla istället. Vi blandar 5 plus 5. Så, där har vi en 5. Och sen så tar vi en till 5. Så, 50. Så behöver vi någonting att blanda med. Vet du vad som är skitbra att blanda med? Chopsticks. Chopsticks är jättebra att blanda med. De här rackarna, de får man jätteofta. När man käkar kinamat, thaimat. Ja, ni vet, jag behöver inte ens förklara. Ta en chopstick. Blanda. Vi blandar, vi blandar, vi blandar. Blanda! Alltså, det var ju så jobbigt att blanda här så jag måste dricka lite kaffe. Skål på det. Nu är det bättre. Nu känns det bättre. Nu känns det mycket bättre. Nu kan vi fortsätta. Blanda. Tar vi den här. Lägger vi det där. Det som är så fiffigt med den här spösatsen jag har, det är att de här, de är nästan till exakt dikta. Det vill säga samma hål och storlek som spö, hona, hane här. Så vi behöver inte hålla på och tejpa massa här i bottendelen. Vi kan bara smacka på limmet så trycker vi på den här. Då gör vi det. Då brukar jag alltid börja med att limma lite grann i handtagsdelen. Tar vi lite mer. Så, har vi lite epoxy där. Så, kan ni kolla hur det ser ut. Om man blåser mycket här, då kan det låta som en tvärflöjt tror jag. Jag är ingen bra på det. Tvärflöjt är konstigt. Varför pratar jag om det? Nu tar vi lim på spöet istället. Mycket roligare. Så, kör vi på lite så här. Och en sak vi bör tänka på är att kanske inte ta för mycket. För då blir det kladdigt sen efteråt när vi håller på och ska rätta till det här. För när vi trycker på underdelen på spöet här på nu. Vad som händer då är att det kommer bli lite vakuum. Och så allt överflöd i epoxy kommer liksom att åka ut som en liten vulkan ovanpå. Det vill vi inte. Så. Trycker vi på den här. Och då kan det vara bra att snurra lite nu, för då täcker det epoxy precis överallt. Gud vad tungt det här var. Så. Gud vad bra det blev. Så, perfekt. Sen ska vi på med den här delen. Där rekommenderar jag att vi tejpar lite grann. Så då tar vi helt sonika lite tejp. Jag glömde ju berätta att vi behövde tejp också. Vi behöver tejp också. Så Filip som filmar, han får klippa in att vi lägger till tejp bland alla de andra grejerna. Okej? Tejp. Då kan ni egentligen använda vilken typ av tejp som helst. Tejp. Och varför vi tar tejp här är för att bygga upp lite volym bara. Så. Ibland är ju tejp väldigt stickigt. Den här var jävligt stickig. Så, har vi byggt på lite grann där. Tar vi av den där, så. Så då, nu kan vi kolla om det blir tillräckligt bra passform på det där. Perfekt passform. Så. Tar vi av den där igen. Så. Då har vi nu joxat till så att det blir fint. Och vad ska vi ha på då? Jo, mer epoxy. Epoxy.
Alltså det är rätt kul att bygga spön. Eller rätt, jag tycker det är jättekul. Jag har byggt massor med spön. Och jag gillar att göra en sån här pyttipanna-spön. Det vill säga att man återanvänder gamla spön och sånt. För då får man helt unika spön. Liksom. Så. Då tar vi bara gnider på den här. Nu är det ju viktigt att vi placerar den här rätt. Och då ska den ligga längs med svartsonka här. Och det gör den nu. Det ligger helt perfekt. Nu har vi nästan byggt en 1/5 av spöet. Så nu tar vi toppdelen också. Då behöver vi tejpa igen topphandtaget. Och sen en annan grej ni kan hålla på med. Ni kan ju liksom ändra om hur de här delarna ska se ut. Sky is the limit så att säga. Det kan vara bra att börja bygga ett spö från scratch. Och sen vidareutveckla det till precis hur man vill. Eftersom. Så. Måttar man lite grann där hur långt det där handtaget är. Så, någonting. Skär vi loss den här, så. Ska vi se om det blir perfekt. Handtagsdelen. Ja, det här blir klockers. Perfekt. Så. Tar vi av den här. Tight och fint. Tight och fint. Så. Perfekt. Då tar vi limmar. Mer epoxy. Känns det svårt där eller? Nej. Det enda du behöver tänka på är att limma ordentligt. Måtta ordentligt. Ja. Sen blir det bra helt olika. Så, nu har vi kört på den här. Och då tänk på att det inte tar för mycket här. Då kan det bli så här epoxyflärpar som man blir lite småirriterad på. Ser ni nu hur det liksom korvar sig lite grann? Det betyder att vi har lite över mycket epoxy här. Tar bara bort det. Det var precis det här jag pratade om innan. Så. Papper. Så. Claro. Så. Okej, nu sätter vi på den här winding-kiken. Vad gjorde vi av den då? Där är den. Tidi! Boom. Så, behöver vi lite epoxy. Tar vi bara ytterst lite epoxy här. Alltså, funktionen med de här egentligen, det är bara kosmetiskt egentligen. Det blir ett snyggt avslut liksom. Så. Torkar vi bort överflödig epoxy. That's it. Nu är hela handtagsdelen klar. Det var väl inte så krångligt va? Nu går vi vidare och börjar linda spöringarna. Okej. Nu är det dags att göra det som, jag skulle inte säga att det är det mest komplicerade. Men det kräver lite fingertoppskänsla. På den här typen av spön, det vill säga grova spön, är det inte så jäkla avgörande med att ta ut aktionen helt och hållet på ett spö. Som det kanske är på ett flugspö eller ett lättare haspelspö eller någonting så. Vad vi helt sonika ska göra nu är att vi ska leta efter den snabbaste delen på spöet kontra den mjukaste delen på spötoppen. Och det gör det så enkelt genom att trycka ner spöet så här. Och så håller du fingret emot och så snurrar du spön så här. Vad du gör då är att du känner att det blir lite styvare på ett ställe och det blir lite mjukare på ett annat ställe. Man kan även ta och hålla emot med någonting om man tycker att det inte känns väldigt lite. Om du bara gör med fingret. För det blir lite kraftigare känsla om du gör så här. Och då är det så att det vi vill göra, vi vill ha ett så snabbt spö som möjligt. Då letar vi efter det stället när du gör det här. Där det liksom blir lite motstånd. Och så stannar du där. Då har du tagit ut den snabbaste delen på spöet. Är det komplicerat? Nej, jag tror inte det. Om du däremot vill ha ett lite mjukare spö. Då letar du efter den delen som där det inte tar emot. För när du snurrar så här så kommer du känna att det klickar till lite grann.
svårt att beskriva om man inte känner på det själv. Men prova att ta det fram. Precis nu där jag är nu är klicket. Det vill säga, där har spöet mest ryggrad. Okej? Då stannar vi upp där. Så lägger vi ut den rakt så här. Och så tar vi en penna eller en tejpbit eller liknande. Så markerar vi här. Här är nu ryggraden. Och så tar vi bak den så här. Så lägger vi den uppåt. Så markerar vi samma sak här uppe. Och då betyder det att det är på den här sidan, längs med den här linjen, som vi vill sätta våra ringar. Då har vi mest kraft i den. Det vill säga i utkastet och när vi gör mothugg. Då har vi ett så snabbt spö som möjligt. Hade vi velat ha ett lite mjukare, då hade vi lagt det där klicket försvann. Och där det liksom blev, när du känner att det blir lite mjukare när du spänner spöet. Det är som en pilbåge. Du drar en pilbåge väldigt hårt, så bara till slut blir det skittungt. Drar du bara lite grann, då känns det lite mjukt. Det är nog det lättaste sättet att förklara det på, tror jag. Skitsamma, det här tar lite tid att lära sig. För mig tog det ganska lång tid. Jag har gjort sådana här när man har testat på dyrare spön. Så man känt efter dyrare fabriksgjorda spön. Så bara, ja, ryggraden sitter helt perfekt. Jag provade någon gång på ett så här superdyrt flugspö som börjar på G. Alla spön är olika. Så jag vet egentligen inte. Men det här är det lättaste sättet att avgöra. Och det blir markant lite mer kraft i spöet när du gör det. Okej, nu kör vi. Skitsamma. Nu ska vi då linda på, eller vi ska inte linda på den här. Vi ska limma på toppöglan i rak linje. Och då kan man använda olika lim. Jag gillar att använda superlim. Superlim är enkelt. Vi tar bara lite grann här. Så. Vissa använder smältlim. Superlim funkar utmärkt. Superlim går också att värma av när du har haft sönder en spötopp. Så. Stoppar vi helt sonika på den så här. Och så skulle vi ha den i rak linje. Där har vi markeringen. Då trycker vi på den här i rak linje. Så. Så räknar vi. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Så, färdigt. Nu är spötoppen kvar. Nu ska vi fästa på öglorna. Är ni med? Då kör vi. Då fanns det ju måttsats på, eller liksom olika centimeter utskrivna på Betsbyggarkioskens sida där ni har klickat hem och köpt det här spöbyggnadskittet. Och då, den första markeringen är, man börjar alltid uppifrån. Den första delen på spötoppen är ju 0. Och den sista delen är den högsta numret. Eller millimetrarna eller centimetrarna. I det här fallet så är det centimeter eller millimeter. Så vi börjar då. Den första markeringen, jag skriver ner den här. Den första ringen ska placeras på 9 centimeter. Det vill säga 90 millimeter. Så då behöver vi ta ett mått här. Då är det från toppöglan dit. Vi har pennan som vi pratade om. Så gör vi markering här. Så, 9. Nästa var på 18,5. Gör vi markering här. 18,5. Och nästa är 29. Så, nästa är 41,5. Där. Och nästa var 53. Nästa är 72. Nästa är 91,5. Nästa är 116,5. Så. Okej, då är det så här mina vänner. Eftersom vi inte använder några maskiner eller någonting utan vi gör det här totally old school så att säga. Vi använder kataloger som tyngd för att spänna linan eller tråden som vi lindar med. Och sen behöver man behöver en ögla för att kunna dra igenom finarbetet. Jag ska visa er vad den öglan används till sen. Det är lite svårt att förklara det om man har gjort det här. Men då gör vi så här. Då tar vi av några bitar tråd bara så här. För de kommer vi behöva som öglor för att dra igenom tråden sen. Det vill säga att förstärka dem eller försäkra dem eller knyta fast dem i lindningen. Och då garderar jag mig alltid med att ha ett par stycken. För det går åt sådana här ibland. Ni kommer fatta vad de är till för sen. Så. Sen har vi då tråden som vi behöver.
Och då behöver vi tyngd. Då placerar man tråden här bakom. Och så tar man och för igenom tråden mellan de här katalogerna här. Och då är det så här, när jag drar här nu i den här tråden så blir det lite motstånd. Det motståndet gör att vi spänner tråden mellan öglan och spöklingan så att den sitter tajt. För vi vill att det ska sitta så tajt som möjligt. Om vi står och handhåller det här, då blir det ett helvete att göra det. Så då drar vi igenom lite tråd här helt sonika. Så. Och sen kan det vara bra om man lägger tråden i någonting. Det har vi glömt. Så att den inte håller på att snurra iväg överallt. Då är den här är skitbra. Matlåda. Så. Ligger den där. Nu tar vi linda fast den första öglan. Då, om du tittar här, så har jag satt lite tejpbitar här. Och då tänker ni så, vad fan ska du med tejpbitarna till? Jo, de är till för att hålla öglan på plats på spöet. Fäster vi den här, så. Där. Och så tar vi tejpen. Så. Så. Nu sitter ju den fast där. Annars blir det skitsvårt att liksom hålla på och jobba och fästa på tråden. Så nu är den fast där. Då ska vi ta och linda på den första lindningen. Då har vi tråden. Nu måste jag ha glasögon på mig. Jag har ju blivit så gammal, vet du. Så. Gud vad snygg jag blev. Så, nu kollar vi här. Så. Då gör vi helt sonika en liten ögla där. Och så lindar vi det första varvet omlott, det vill säga över den andra delen. Och när man gör det här sen är att man lutar spöet lite grann hela tiden. För då lindas den här tråden på automatiskt. En tajt, fin, skön båge. Så. Tar vi den här skalpellen eller mattkniven, papperskniven. Skär av den överflödiga lilla trådbiten, så. Lägger vi den där. Tar vi och lindar på. Oj, jäkla hårstrå där. Så. Så, nu är det dags att ta bort tejpbiten. Bort med den. Boom. Och så försök hela tiden ha det så tajt som möjligt. Då man får de där superfina avsluten sen. Snyggt, va? Ja, jag tycker det blir fint. Så, nu kommer vi till positionen med den här. För den här ska vi använda nu och dra tråden under och gömma den liksom bakom tråden som vi har lindat. Så blir det ett snyggt avslut. Eller en snygg låsning. Så, håller vi emot linan där, viktigt. Inte släppa nu, för nu är det liksom jättekritiskt. Då tar vi tråden, för igenom den i den här öglan vi har gjort här. Så, tajta till, håll i. Byter vi hand håller vi den. Sen tar vi den här öglan och drar vi igenom. Ser ni nu? Drar vi igenom den här. Nu har vi nog låst. Nu kommer ett litet kritiskt moment. Det kräver lite finess eller tålmod. För nu ska vi skära av den här så att det blir snyggt. Då behöver vi den här mattkniven. Då tar vi och drar ner den så att den sitter helt tajt. Så gäller det att hamna med kniven mellan lindningarna. Så skär man av den. Perfekt avslut. Och då är det så att den här tråden innehåller lite nylon. Så jag brukar bara gå över den lite snabbt. För då eldar vi bort alla överflödiga fibrer. Så får du fina epoxylackningar ovanpå den sen. Så där var den första linjen. Och då är det så här.
Om det blir lite mellanrum mellan linjerna så gör inte det så mycket. För det kan man jämna ut sen med antingen om man tar en penna så här och drar lite fram och tillbaka. Då trycker man ju ut de överflödiga kanterna. Eller så tar man bara och helt sonika och pressar ihop dem på ändarna så här. Med nageln. Så, nu lindar vi toppdelen här också. Och sen behöver ni inte se de andra, för det räcker med att se en sån här. Den kan ni köra på repeatsen hela tiden, annars blir det jättetråkigt att kolla på. Kolla nu när vi tar toppen här. Det här är en detaljlindning. Vad man kan göra är att man kan linda in liksom mönster emellan med silver och sånt. Men jag tänkte att vi håller enkelt här och gör bara en detaljlindning. Och den gör vi på slutdelen sen. Så nu kör vi det bara straight black. Precis som Johnny Cash skulle ha sagt. Black is beautiful. Eller Bengt Öster, när man frågade honom, vad är din favoritfärg på en fluga? Alla flugor är bra så länge de är svarta. Så. Nu kör vi! Och så tänk på att luta spöet lite grann. För då lägger sig den här helt perfekt. Så. Vi skär av det här lilla överflödsjoxet. Och då gäller det att ha tight hela tiden. Annars lindar sig det där upp. Så. Bort med den. Och sen är det bara linda. Oj. Lutningen får inte vara för mycket för då blir det jobbigt. Så. Och så kommer ni ihåg den där lilla loopen vi skulle ha där. Så tar vi den här. Så lindar vi på den här racken. Håll tight. Skär av. Blöt lite grann. Så tar ni tråden, för in den i loopen. Dra till loopen. Håll den tight. Precis som förra gången. Drar ni in den andra. Så har vi låst lindningen. Så. Där. Tar vi oss tajtar till den lite grann. Så brukar jag elda lite med för att få bort all tråd som sticker upp lite. Så, nu fortsätter jag att linda allting annat. Sen är det viktigt att justera öglorna eftersom så att de hamnar i en rak linje. Det går att göra finputsen precis i slutet. Men det är alltid lättast att försöka följa liksom ett schema så att de hamnar rätt från början. En grej som är bra att tänka på när man gör det här, när man har på lindar och så, det är att ha hårt tryck. Så om ni tycker att det liksom är för lätt motstånd, släng på några mera böcker eller en tyngd eller kanske en katt eller en grannens hermelin. Jag vet, någonting som är lite tyngre bara. Så kommer det bli lättare och tajtare. Vet ni vad? Nu har vi kört nästan alla ringar. Vi har 3 ringar kvar att köra. Lite dutt-dutt-lindning och tjubidoo. Och ja, det här tar inte så himla lång tid att göra. Det kan vara ett perfekt litet vinterprojekt när isen ligger. Eller ett stressprojekt om man kommer på att man vill göra någonting som jag exempelvis som har lite kli i kroppen. Jag kan ju få för mig någonting precis när jag står och borstar tänderna att jag måste göra. Så då släpper jag allt och börjar bygga ett spö istället. Då är det viktigt att det ska gå fort.
Det jag försöker säga är att det är inte så jäkla komplicerat att göra det här. Självklart så tar det lite lång tid. Eller det tar ju tid att lära sig saker och ting. Men det är ju så det är väl med allt. Framförallt är det så att man ska försöka ha roligt medan man gör det. Och det som jag tycker är coolt när man bygger spön är att man bygger in sin egna själ i spöet. Liksom. Det kanske blir lite snett, lite vint. Du vet om att det är ett skönhetsfel som inte någon annan ser. Liksom. Och det kanske ger dig lite mer liksom, advantage på vattnet. Till att fånga din drömfisk eller vad det nu är du är ute efter. Hur som helst, att göra sina egna fiskegrejer ger ro i kroppen, ro i själen. Och det gör ditt fiske roligare. Det är ju så här, när du har lindat på de här öglorna så kommer du behöva justera dem lite grann. Och öglan, så länge du inte har limmat den här, eller det vill säga lackat med epoxy efteråt, så kan du justera ringen i den här om du är lite försiktig. Så att om man lägger den så här mot någonting vitt och så tittar du igenom alla öglor så här. Då vill du att du ska se rakt igenom alla. Gör du inte det, det vill säga att någon sitter lite åt ena hållet och någon sitter åt det andra hållet, då får du justera dem. Och nu exempelvis, alla de främre ringarna här sitter rätt, men den där är lite sned. Och då tar jag helt olika tag i ringen så här och så knycker jag lite grann åt sidan. Inte hårt, bara löst, för den rör på sig betydligt mer än man tror. Så justerar man in den i rätt slott. Så om ni ser mig här nu så ser ni att den översta ringen här är ungefär 3-4 millimeter åt det där hållet fel. Och då tar jag tag i den här. Så vrider jag lite grann så här. Så justerar jag in den. Nu ska vi se om den ligger rätt. Yes! Nu ligger den helt och hållet rätt. Perfekt! Det där tar ett tag att komma till formen. Man tar antagligen för hårt eller för löst eller så tror man att man gör fel. Och det värsta som kan hända är att du får linda om spöringen. Det är inte hela världen. Eller? Nu ska vi linda på den första tvåbenta ringen. Fäster vi den där. Sen tar vi bort. Så. Och då skillnaden mellan att fästa en dubbelfotad spöring är egentligen bara att du får linda dubbelt så mycket. Bra va? Gör precis på samma sätt. Fäster in den här. Några millimeter från själva fotänden. Och så lindar du bara helt sonika på den. Precis på samma vis som alla andra. Lindar över omlott, över änden. Lutar spöet lite grann. Så att tråden lägger sig tajt och snyggt. Och så snurrar du bara klingan. Och så tar vi och för in den i öglan igen. Och så tar vi och för igenom den. Så låser den. Och så tar vi och tajtar till den genom att trycka ihop den lite grann som alla andra. Så. Klart. Då tar vi bort den andra tejpbiten här. Och så ska vi linda överdelen. Mycket linda. Och då medan vi gör det ska vi försöka sätta den här i rätt. Så att det blir mindre att justera sen. Yes. Så ska vi bara linda den där. Och sen så blir det lite finlindning runt här. Och sen är det klart. Abracadabra. Så. Då var det klart. Ska vi kolla en sista gång om de ligger i tight linje. Så ja. Då var det klart. Så ska vi ta och linda det här. Och då brukar jag göra så att jag tar underdelen. Stoppar i. Man brukar kalla det här för hanen och det här för honan. För vi in de här. Så. Där. Och så mäter vi hur långt i mellanrummet är. För jag brukar vilja förstärka speciellt den här delen lite grann. Så vi kommer linda 2 lindningar på den här. Så vi kör ett parti här och ett där bak. Och då blir det som ett extra, en extra armering eller ett extra skydd. För att kraften kommer bli väldigt stor just i den här holken här. Så där kommer det bli lite mer press på klingan. Är ni med? Så då tar vi svart tråd. Sen skulle vi ha lite silver också. Då tar vi och fäster in silvertråden på samma ställe som den andra. Den behöver vi också motstånd. Vi ska linda på den med.
Finliret börjar. Så. Skär vi av den här flödiga tråden. Så. Jag tänkte att vi skulle göra en liten swirl utav silvertråden. Det vill säga att vi blandar svart och silver i ett band. Då behöver vi först förstärka silvertråden. Så då gör vi så här. Lägger vi den här. Och så lindar vi helt sonika några varv med svart bara och över den här silvertråden. Det är lite mäckigt, men det kommer att vara värt det. Så, det räcker. Då har vi då förstärkt den lite grann. Sen lägger vi den helt sonika ovanpå. Lägger vi svart och silver bredvid varandra så här. The swirl. Fint va? Så, då har vi en fin detalj där. Då tar vi helt sonika silvertråden. Bara lägger den under. Lite tight så. Då ska vi linda den svarta ovanpå den. Snurrar vi den en gång så. Så. Och sen lindar vi bara den svarta några varv under. Precis på samma vis som när vi förstärker de andra. Så kan vi skära av den här silvertråden här. Då. Så kör vi det bara tight. Spänner vi till den här. Tight, tight, tight. Så. Då tar vi silvertråden här. Så drar vi till den en gång så att den blir riktigt tight. Ser att det blir en liten glipa där. Det gör ingenting, för den kommer vi justera sen. Så. Skär av den så. Tajtar till det med tummen så här. Tight, tight, tight. Och sen är det bara linda. Då ska vi linda precis lika mycket. Ungefär 1 centimeter vid svart där, så blir det en snygg avslutning. Så. Och så behöver vi tråd till en loop igen. Så. Och så har vi den här racken. Så tar vi och tajtar ihop där. Allting. Tight, tight. Så. Så har vi liksom en liten smyckesring där. Min silverswirl. Precis där. Honan och hanen var som kraftigast. Nu gör vi bara sista delen. Sen är den här hela överdelen klar. Sen ska det bara på en ring till på underdelen. Och en lindning till. Sen ska det limmas. Okej? Okay? Så det går att göra det här med bara silver också. Eller så skiter man i silvern. Men jag tycker det blir fint när det blir ett sånt här litet mellanrum emellan. Det här är det som är det lite krångligaste när man håller på med. Eller liksom finpillet som man kan bli lite tokig på. Liksom. Det gäller att hela tiden ha det tight. Och nu är det så här, den här sista en-biten här, den är lite mäckig att hålla på med. Så då kan man göra så här, kan man ta en liten penna så här, sticker man in den där i. Så, låter vi den sitta kvar och så ska vi ha en låsgrej. Där har vi lite, det var alldeles för lite. Där har vi en, här har vi en. Så, fäster vi den så, så. Nu är det viktigt att inte linda för långt, för då kommer allt där gå upp. Där så att. Skär vi av den så. Varför jag gör så där är för att jämna till de här fransarna så att de samlas ihop lite grann. Så, där var den. Ner med kniven, skär av den där lilla. Så har vi den där kvar. Ner med kniven, skär av den där lilla. Så, och så ska vi bara jämna till allting här. Så att det blir tight och snyggt. Så, och så har du en tändare för att ta bort de här sista. Så.
kolla här. Där har ni swirlen. Fint va? Så, nu ska vi ta den andra ögonen. Nu är hela överdelen klar här. Ska bara den här lackas sen med det här 30 minuters epoxin. Och sen ska vi linda på en ring till på underdelen och en liten detaljgrej bara. Sen är det klart. Eller förresten, vi ska inte alls linda på en detaljgrej. Vi ska linda på en ring. För vi har ett snyggt avslut här och vi har ett snyggt avslut där. Så vi behöver bara en ring på den här. Okej, då är det sista delen kvar. Och vi har 144,5 centimeter som vi ska mäta ut här för att fästa den sista ringen. Så, sätter vi upp hona och hane. Lägger vi spöet här. Tar vi vårt mått. Hela vägen från toppen. 144,5 har vi där. Så, då har vi den sista ringen här. På underdelen är det ju ganska enkelt att se vad mitten är. Eftersom rullfustet är på och vi har den här markeringen här som markerar var någonstans mitten. Det vill säga var vi ska placera öglan någonstans. Så länge vi har mätt ut hur långt avståndet är från topp till botten så är det bara att sätta på den. Boom chakala. Så nu tar vi linda på den sista. Så, gör vi precis på samma vis igen. Det är alltid lika kul att sätta på den sista ringen. Det blir lite omständigt. Eller liksom jag ska inte säga omständigt, men lite enformigt att göra det här efter ett tag. Men det är jävligt roligt. Det, är liksom det växer fram någonting från en pinne till ett riktigt spö till slut. Liksom. Det är coolt. Det är skitcoolt. Och sen gillar jag gillar enkelheten. Liksom. Här, du behöver liksom ett par böcker och en trådrulle. Och du behöver inte dra fram massa jäkla maskiner och skit. Utan det är liksom bara köra. Man kan säga att det här är handgjort. Jag har snart byggt mig ett spö och vad gör vi då? Jo, vi går och fiskar. Jag drog på lite extra på underdelen med tråd över den andra så man förstärker den ordentligt. Jag gillar att göra det. Vissa av de här gamla klassiska spöbyggarna, de vill ha millimetrar. Men för mig är det så här, det här spöet kan jag stå och kasta liksom tunga gäddbeten. Då behöver det vara lite robust. Tar vi en ögla eller en loop. Fäster den under. Så, och så lindar vi. Så, skär av. In i loopen. Tajta till. Dra åt. Så, och skär av. Så. Hälla bort de små. Sista lindningen så är det klart. Innan lackningen då såklart. Det finns en annan grej ni ska tänka på. Ni ser här att det är lite mellanrum här. Bli inte hysteriska när ni lindar på. Det är inte hela världen om det är så. För att det går att justera sen efteråt med fingrarna eller med en penna eller någonting. Då kan man liksom jämna ut lindningen lite grann. Sista gången vi gör det här nu med loopen eller öglan. Jag ser att den har fransat upp sig lite här. Klickar vi lite på den. En annan grej som är rätt bra när man gör det där. Det är att om man blir typ som Leonardo da Vinci eller någonting. Och de ska kolla äktheten i vem som faktiskt har gjort det här spöet. Då har du ju ditt DNA i spöet. Fan vad bra. Och så kolla där, nu har vi den där lilla glipan där. Och sen när vi lackar med epoxy. Kommer inte det här att synas vet du. Då tajtar den till allting. Så, nu ska vi bara se så att den sitter tajt. Där så. Här har ni då första delen på spöbygget. Nu ska vi bara lacka det här. Eller vi ska signera det och sen ska vi lacka det. Så vi tar och signerar det nu på en gång. Okej. Då kommer jag göra en liten signering på ett litet udda ställe. Då tar vi signaren här nu bara. Och så skriver vi 18 här. Så. Så lackar vi över det här. Coolt va? Okej, nu ska vi bara ta och låta den här signaturen torka lite. Och sen så lackar vi hela spöet. Och sen är det färdigt.
Fast jag är inte lack, utan vi ska lacka spöet. Nu ska vi lacka det med 30 minuters epoxy. Det finns fördelar med det och det finns även nackdelar med att använda det här. Men nu är det så att hela det här spöet bygger vi utan maskiner och enkelt. Så då får vi kompromissa lite. Det här blir kanonbra. Men det blir inte precis lika bra som exempelvis om du använder en epoxy med en lång härtid. En lång härtid på en epoxy, den har mycket mera flex i sig. Då kör vi helt sonika här 50-50. Då är det så här. Jag tänkte att vi skulle hotta upp det här lite. Det här är absolut inget måste. Men det blir lite roligare om man får en personlig touch på det. Här har vi ett Mother of Pearl glitter 02. Alltså det vill säga det är superfint. Det här använder man oftast exempelvis om man lackar träbeten. Då brukar man ha lite sånt här i lacken så får man det där lilla sparklet. Och just den här Mother of Pearl, den skiftar ju färg beroende på vad det är för underläge. Är det svart så blir den ofta grönt. Är det ljust så blir det lite turkost eller lite blårött och så vidare och så vidare. Så vi tar i lite sånt här. Ta inte glitter, det är schysst. Glitter och glamour, som man brukar säga. Abracadabradabra. Och då, den här 30 minuters tvåkomponents epoxyn, den är ju lite hårdare än exempelvis klassisk spölindningsepoxy. Den är lite tunnare och den kräver att du har en motor som snurrar. Det är inte ett supermåste. Du kan sitta och snurra spöet för hand också. Men det är enklare om du har en motor när du använder de typerna av epoxy. Men nu ska vi köra helt utan maskiner. Så vi kör den här epoxyn. Och då brukar jag även göra så här. Att jag tar i lite mera resin i. För då stannar du upp lite grann av härdningsprocessen. Och du får epoxyn till att bli lite flexigare. Så jag kör ungefär 55% resin och 45% härdare, resin. Och det är ju bara för att den här snabbhärdare. Och alla snabbhärdarna i epoxy, de är lite mera, ska man säga, de är hårdare helt enkelt. Och då, om du tittar här nu när jag har snurrat runt här i, så ser du att den är lite mjölkig. Det som gör att den är lite mjölkig, det är all luft som jag har liksom blandat i här. Och hur tänker ni då? Hur fan får man bort luften? Jo, då tar man helt sonika en tändare går över. Och då stiger luftbubblan upp till ytan och spricker. Och då blir den helt kristallklar. Så, då gör vi så här. Då börjar vi att lacka bottendelen. This one. Så gollar man en extra gång så här så att den sitter rakt. Då brukar jag göra så här. En liten stol, någonting att stödja med när jag lindar. Pensel. Du kan egentligen ta vilken typ av pensel så här. Det här är en klassisk modlare i mindre modell. Då lägger man helt sonika bara på och snurrar. Då får du ett jämnt fint lager med epoxy så bra när man vill vara glad. Så tar vi lite grann på ovandelen här också. Liksom, gör lite fina jämna avslutningar. Då är det viktigt att man snurrar spöet. Då sköter ju den här liksom fina överlappningen mellan klingan, lindningen och själva bryggan med epoxy. En sak man ska tänka på är att försöka få in epoxy under ringfoten. Så att det inte blir någon luft där. Det finns två aspekter i den. Den ena är att det kan bli så att det blir fuktigt där under. Och så kanske kommer in en liten sjögräsbit eller någonting och så börjar det mögla lite. Den andra delen är att spöringen kan faktiskt klappa. Och då när man kastar med spöet då känner man ett sånt där litet klick så här. Klick! Det känns lite mysko. Jag tycker vi passar på att ta en andra på en gång. Vi tar båda två. Om du tittar i epoxyn nu så ser ni att luftbubblorna börjar stiga upp till ytan. För luften vill ju upp till ytan även om epoxyn är lite trögflytande. Tada! Då tar vi alltså en tändare så här.
så kör vi bara den lite lätt under. Då stiger ju alla de här luftbubblorna till ytan. Det här kan man behöva göra ett par gånger. Eftersom den här epoxen är ganska trögflytande liksom. Och då samtidigt så tar man bort överflödet liksom. Det är snyggare när det är lite så här tunna glidningar. Och är man riktigt sådär petig och vill ha lätta spänn, vill man ha så lite epoxy som möjligt, för då drar ju det bort. Där har ni. Coolt va? Nu tar vi resten. Just det, jag glömde ju säga det. Nu är det så, eftersom vi inte har en maskin som snurrar här så kommer vi behöva snurra dem här lite grann. Och då är det viktigt att det lägger rakt. Så då lägger vi spöet så här. Här har vi ett bord där bredvid. Så då har vi lite koll där. Så då kan vi liksom snurra den lite grann lite då och då. Så, nu går vi vidare. Och då tar vi och börjar topp ner till botten. Och nu har jag tagit en vanlig kaffekopp som jag använder som stöd här. Det behöver inte vara så jävla high-tech. Jag menar, det här, hela poängen här är att lära ut. Jag vill lära ut hur man bygger ett spö. Och då gör vi det med de absolut enklaste medlen. Så när jag har provat det här och så bara shit, jag vill bygga spön. Då kan ni köpa spölindningsmaskiner och hej och hå och allting. Men det här är grunderna. Nu ser ni, om ni kollar här inne, nu ser ni ännu mer hur luftbubblorna börjar stiga upp till ytan. Kan man se på den här penseln till och med. Så, nu kör vi toppen. Tapp. Sen tar vi nästa. Den behövs uppåt lite grann. Det är ju så här. En annan grej är att om man använder en tunnare pensel så går det att göra tunnare presentationer. Nu hade inte jag någon tunn pensel här så jag tog den här. Det var skitbra, det med. Nu har ni sett hur jag gör här på de här. Och det är samma procedur hela vägen. Så nu snabbt spolar vi bara och bara kör istället. Där var det klart. Shit, jag får så fast snurra också. Gör det. Haha. Ja. Nu tror jag att det här är torkat. Nu tar vi loss den här och kan ställa den upp. Blinka, blinka, stjärna där. Ja, det här känner jag mig väldigt nöjd med. Det är lite skönt om man gör såna här one-off-spön, liksom, helt utan grejer och så. De blir väldigt personliga, det vill säga lackningarna blir lite djupare, lite tjockare. Någon blir lite tunnare, någon blir lite enklare och så vidare och så vidare. Jag tycker det är fint. Det ger själ i det. Får jag tänka mig liksom att det här görs med de enklaste medel som finns. Det kan faktiskt vara helt skönt att göra saker med lite less is more feeling. Slutet där nu. Jag har hållit på länge. Jag ska bara rappa över hela sista delen här. Det är väldigt personligt där. Om vi har tur nu börjar lacken bli hård här. Alltså epoxen börjar bli hård. Tänk på det när ni lackar. Att, speciellt om man inte har gjort det här så mycket. Att inte blanda för mycket och ha flera penslar. För epoxyn härdar snabbare än vad ni tror. Så. Twinkle, twinkle, twinkle star. Dra på lite extra här så att det lägger sig här lite ordentligare på själva linningen liksom. Vet ni, nu har vi lackat klart där. Kolla här bara vad fint det blir nu när jag snurrar det här. Titta. Så. Ja, ska vi bara låta det här torka ut och sen är det bara pang på rödbetan så fångar vi världens största gädda med det. Tack så mycket för att ni ville titta på under den här jättelånga processen. Och tänk på en grej.
det kanske inte är så här super lätt första varven ni gör. Ge inte upp. Nöt på, linda, greja, dona och framförallt tänk på lite kul. Och sen så är det inte hela jävla världen om det är lite vevt och skit och liksom skevt och lite grejigt. Det viktigaste är att ni bygger ett spö som ni får känna på och prova. Vi hörs. Tja!